Så där. En sån här ekvation kan man lösa på lite olika sätt. Jag kommer att använda mig av Maxima. För om jag går under Equation här så har jag linjära ekvationssystem och så sen har jag lösa algebraiska system. och Det här är ett algebraiskt system. Så jag tänker faktiskt använda det för att lösa den här uppgiften. Den här uppgiften handlar om att jag ska bestämma ett A-värde som ger då lösningarna x är lika med 1 och x är lika med minus 3. Så det jag gör då är att jag börjar med att stoppa in en etta i ekvationen och ser vilket samband jag då får för A. Sedan stoppar jag in minus 3 i ekvationen och ser vilket samband jag får för A. Och Sedan använder jag det här på samma sätt som jag gör när jag hade ett linjärt ekvationssystem för att lösa fram vad A är. Så jag börjar med när x är lika med 1. Då får jag 1 i kvadrat där, alltså 1 plus a gånger 1, det är ju a. Plus 1 är lika med a i kvadrat. Så här får du 2 plus a är lika med a kvadrat. Så det här sambandet, den här ekvationen sparar jag för den ska jag använda senare. Och så tittar jag när x är lika med minus 3. För minus 3 kvadrat det är 9. A minus 3 det är minus 3a plus 1 är lika med a i kvadrat. Så jag får här då 10 minus 3a är lika med a i kvadrat. Markerar den också. Och så skriver jag ihop de här. Jag får 2 plus a lika med a kvadrat och så har jag. 10 minus 3A är lika med a kvadrat. Sådär. Och Sedan så löser jag den där. Då Så då går jag på ekvationer, algebra i system och så sedan antalet ekvationer. ja Det är två ekvationer. Sådär. Och så Och sen så tar jag och sätter in då 2 plus A är lika med A upphöjt till 2. Och 10 minus 3 gånger a är lika med a upphöjt till 2. Och variabeln, det är ju ett a sådär. Och så trycker jag ok här, och så får jag att a måste vara 2. Så a är lika med 2 på den där.